räkna ut det idag att mer eller mindre, jag har varit 26 år i IFK förutom, men 6-7 år som jag har varit på andra ställen då ute i Europa. Ja. Så att tiden går väldigt fort. Men under den tiden så har jag väldigt privilegierad och spelar med väldigt bra spelare. Så att det har blivit en 5-6 SM-guld och några kupper. Ja, lite blandat där, ja. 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 Och så var det landslaget. Hur många landslagsmatcher gjorde du? Jag har gjort 74. 74. Ja, det är så. Men just det, skönt att säga, en 5-6 SM-guld. Ja. Det har du räknat med sportchefstiteln också. Ja, precis. Ja, men det måste ju räknas såklart. Jag tycker jag med. Ja, ja. Men hur länge sedan var det du la av? Jag la av 2005-2006. Är det så länge sedan? Jag spelade 2005 och sen blev jag sportchef 2006. Mm. Ja. Och Fredrik Ljungberg har du spelat ihop med? Ja, jag tror han har gjort 75 landskamper. Så att han är en före mig där. Nej då. Var det därför du kapade honom sist då? Ja, det är en liten kille, vet du. Man behöver inte röra han så mycket för han ramlar. Så att, Men det var en liten förmatch i Halmstad nu senast. Ja, det stämmer. Ja, det blev artiklar i tidningen om din kapning där. Ja, det var inte så farligt. Men det är ett gäng. Man ser Fredrik är väldigt stor. Det var väldigt mycket folk där. Och på de här förmatcherna så brukar det inte vara speciellt mycket folk. Men nej. Fredrik hade datt ihop ett gäng där och man ser att han är oerhört populär. Ja. Men hur är det, bor han i Sverige nu, Fredrik Ljungberg? För vi diskuterade just det i samband med detta. Jag tror han bor i Sverige på somrarna. Och sen annars bor han i London. London, ja. Och har fått ett barn, eller hur? Det kan inte jag svara på. Nej. Hur är det att jobba som sportchef? Du har varit ganska utsatt ett tag och nu är det framgång och då är det ingen som säger något. Om nu någon sitter på arbetsförmedlingen och ska söka just ett sånt jobb. Ja, nej, det vet jag inte om jag kan rekommendera kanske. Jag vet inte. Men är det tufft? Är det blåsigt? Ja, men det är det. Det är det. Jag tror det är svårt för många att förstå just det här med IFK Göteborg, vilken företeelse det är, hur många det är som är intresserade. Mm. Det är någonting man pratar om, speciellt i vårat närområde naturligtvis, men är vi hela Sverige. Mm. Så håller man på blåvitt så vill man gärna att det ska gå dåligt. Mm. Och då blir det någonstans intresse. Jag tror att för att göra en liknelse där, att det var mer artiklar om IFK Göteborg under 2005 i den skatteaffären. Mm. Än vad det var när Anna Lind blir mördad. Okay. Då kan man få en liten perspektiv på det. Mm. Ja, just det. Men alltså det skapar ju känslor åt alla håll och en del är ju lite konstiga känslor. När vi ändå pratar om idrott. Ja, nej, men idrott är känslor. Mm. Och man vill gärna vara med ett vinnande lag och är man inte det då blir man riktigt förbannad och låter man känslorna styra mer än det logiskt tänkande. Så att det är väl det som är tjusningen lite grann, men naturligtvis när man spelar eller sportchef så kanske det inte alltid är jättekul. Nej, men det tillhör och det får man ta.